sorten för alla damer. Jag tror inte att det är så många som har jobbat hos Alexander i Paris. Hon kom tillbaka till Sverige 1973. Och 1973 så tog du en liten sväng på Klippoteket. Det var inte din stil. Det var inte min stil. Jag älskar att arbeta internationellt. Det är en av världens största megakvartister som jag träffade så mycket på Sylvis. Som gjorde färgsättningen för Ysan och dem. Jag gjorde det själv, det var när jag gjorde en brukade Donald Silver. Och det var 500 gäster. Det var därifrån jag fick ett avantagpris ifrån presidenten av Kalifornien. Saga jag har gått igenom. Men jag vet inte hur många bevis jag har, för det är ingenting jag sitter här och pratar om. Det finns bilder, hundratusentals bilder. Sessan skulle gifta sig i somras och det får jag inte prata om. För att jag hade kunder hemma i min kök. Vill du säga något mer? Jag vill bara tacka för att jag är så uppskattad i Sverige. Jag trodde aldrig man kunde bli det i sitt eget land. Många insamradiskningar. Jag har gjort en av Versace-visningar. Jag har också arbetat med Ladies Image 20 år.